Är det en båt som Casimiro har byggt? Är det båten? Och bilar kommer där också. Oj, oj, oj. Fint. Vilken fin båt och djur ska vi transportera också. Ja, jätteduktig. Ska mamma, vad ska den här vara då? Ska mamma sätta fast den? Vi ser. Mamma kanske kan ställa den där. Så. Fint. Oj. Jag på fårets huvud, vad gulligt. Oj. Tjusigt. Han har byggt det här helt själv. Jag har inte varit med. Jag har dammsugit lite här där. Det är att han har gjort en båt. Duktiga killen, va? Duktiga killen. Så duktiga killen som sitter också. Hej! Hej!